Plats 39. En gejegmanus uggla pratar om ett halvt kilo äpplen i programmet Häftig fredag. Välkommen. Vad bra jag skulle här. Det var odiskutabelt. Men texterna. Vilka texter? Ja, det är inte precis alltså vad jag kan fråga sig. Jävla goda äpplen där faktiskt. Tjacka ett halvt kilo då. De är så söta. Du har blivit kallad efter den här tredje LP:n för en lyxpajas, cynisk drönare. Ja, en tidning har kallat mig för det. Som hyser människoförakt och kvinnoförakt. Ja, det kan man säga. Att det är hur känns det när man utlämnar sig själv så? Jag utlämnar inte själv för 5 år. Utan det handlar om folk nere på stan. Dina polare? Ja, mina polare. Tängen till exempel. Mm. Han ligger kvarta nu, men han brukar vara med och säga på stan. Han var väl ute och han ser lite deppig ut. Ja, i vilket fall som men helst. Men undantar du själv helt och hållet? Du är väl med det här gänget, va? Nej. Men du verkar som du är jävligt destruktiv alltså. Va? Det verkar som du verkar vara jävligt destruktiv. Vad betyder det? Ja, att man vill förstöra sig själv va? Du är inne men det på... gör jag inte. Men jag tror jag uppfattar en ironi i dina texter som jag tror du har. Har du det eller är det bara jag som tror så? Ja, det så här va. Rätt för det så börjar man mogna och tycker att man liksom har tröttnat på stan och sådär. Då är det time att... skaffa en kvart då. Men du Magnus, en sån här annan pryl alltså, men om man får sig just det här med klappar och brudar. Du är ju någon förebild för en jäkla massa ungdomar i 14-15 årsåldern va? Yeah. Ja, jo, men det får vi inte från sig. Du är jädrans idol där och står och skriker och... Men du ger ju en image av att vara en stor jävla skit va för dem på den vänster. Man står där och spottar på dem och allt vad du gör och överhuvudtaget ganska råhet som de jag får. Jag spottar inte på dem. Är det en diva då? Så här ser jag ut. Är jag en skit? Är det en diva? Är jag en skit? Nej, jag hörs. Hej.